Ja, hallå! Välkommen tillbaka till Mad Pack 2. Ja, vi dog ju rätt schysst där borta. Och det här spelas in precis efter. What the... Cinderfall, prepare to burn! Oh my god, vad är det här då? Jag ville gå tillbaka och hitta mina grejer. Wow. What the? Oh, Jesus. Vad är det där för någonting? Eldsprutande monster uppe i himlen. Nej, vatten. Jag måste se vattnet. Bra. Åh, du, de är överallt. Ja, där är en. Hur ska jag klara det här? Au! Au. Okej, jag kommer där. Okej. Cinderfall is over. Men de är kvar. Så hur ska jag kunna hitta tillbaka till mina prylar? För att de... Okej. Det här blir skitsvårt. Du, de är ju många som helst. Okej, vi börjar om. Så nu, hade vi spelat hardcore, då hade jag redan varit död. Och fått börja om. Men det var ju skönt att man slapp det då. Så nu ska vi se. Vi kan behöva nyxa också. För ibland en del monster tar mer skada av olika vapen, så att säga. De här räknarna dock vet jag inte alls vad de tar skada av vatten förstås, men ser hur många som helst. Wow! Åh, helvete. Han bara dök upp. Var är du? 10 hit points. Holy crap. 5. Han tog sig mycket skada i mitt lilla träsvärd. Kolla. Så. Ja. Det var en. Ja, och det blev ju ingen tombstone, såg jag ju när jag dog där borta. Så att egentligen är det ingen idé att jag ens försöker hitta de sakerna, för de kommer inte ligga kvar där. Det kommer ta bra längre stund för mig att ta mig dit. Är den där... fräscht. Varför kan jag inte hugga ner? Märkligt. Okej. Nu ska vi smyga bland träden. Ska vi se om vi kan ta oss... Där igen, va? Vi kan hålla oss längs kanten här, så kanske vi kan... Wow! Han tittade inte ens mitt hål! Han bara sket ut elden. Man hoppar ner i vattnet då, ni är gjort. Åh, för sent. Aj. Hur mycket hitpoints har han? 40! Jag hade den förra det också. Ja, nu är jag så skadad, så nu går man så jäkla skitlångsamt, så nu kommer jag aldrig hitta mina prylar borta. Och där är en till.
Oh, han håller på att kriga med vatten. Vattenvarelse. Efter att de kan kriga med varandra. Ja, jag vet. Jag behöver er mat här. Så kom det en gris i ryggen. Vad i helvete. Okej. Okay. Intressant. Oh, skönt att... Holy... Vad är det där för liten skit? Baby Ent. Okej, okay, döda mig då. Där är jag. The Ent-man. Ha. Nej! Han bara kom upp i trädet. De där i alla fall, de tar mer skala av yxor. Så att om vi bara lyckas skapa en yxa lite snabbt här. Så ska vi nog kunna göra processen kort med honom. Ja, hade ju... Okej, vi börjar med sen. Jag hör en knast. En till! Och då försvann trädet också. Och där är eld. Och där är han. Ouch! Där ligger mitt huvud och väntar. Vad är det här? Och där ligger trä. Tror att han inte är så snabb. Oh my god. Nu. Där ska komma. Mäk. Oh. Den där lilla skiten. Ouch. Vadå? Han helas? Varje gång han slår på mig? Ja, tack. Jag spånade i alla fall på ett annat ställe. Okej, problemet här nu är att jag... Men vad fan? Kommer bara nya så här hela tiden ju. Kan du sluta dyka upp den där? Helvete. Jag är totalt... Va? Nej, men... Åh! Hej! Oh. Okej, det här spånen var ingen bra. Sneaky bus. Varför kan du gå framåt där? Så, Biggen Drops Head. Kan vara bra att sätta upp där. Så att han inte kan hoppa där längre. Okej, och där är vi. Där, titta, perfekt. Shh. Säg ingenting. Så kanske de inte ser oss. Om vi är lite tysta. Så, nu. Nej. Oh, bra. Kan ni slåss med varandra? Bråka. Fight to the death. Oh, nice. Okej. Okay. Skit i dem. Så där ska vi vara lite snabbt. Nej, vi ska ha en. Så. Lägger den där. Pinnar. Vapen. Vapen. Perfekt. Hopp, nu börjar det bli mörkt. Beehive, ja, den låter vi vara. Aj. Okej, det där var dumt. Det var skitdumt. Eftersom vi inte får tillbaka någon... Oh! Sneaky bastard! Vad jäkla ovanför. Varför försvinner alltid mina prylar? Jag får inte behålla ett skit. Okej, det här är kanske anledningen till varför man aldrig... Nej, nej. Du tittade ju inte så åt det här hållet. Va? Det är det. Du vänder åt andra hållet, du jäkla eldgubbe. Mm.
critical hit. Kill me, please. Quick, return to the light. Whoa! Det var lite taskigt. Kom igen. Där är ju botten. Nope. Oh, den hamnar på ett annat ställe. Ah, där är den där. Okej, okay. Nytt försök här då. Vänta nu, är det ett skelett som går runt med mitt huvud där nere? Nej, det är ju en gubbe. Vad är det för snubbe? Men de är snäll. Förmodligen inte, det finns ju ingenting i det här modpacket som är snällt. Då ska vi se, vad kan det här bli då? Det kan bli ett svärd. Det kan bli en pickaxe. Så kan det inte bli mer. Okej, jag tror vi får ta och... Fan, jag skulle verkligen vilja komma till den här byn. Det skulle kännas som en seger. Ja, mitt huvud hänger på vägen. Ah, har de här eldgubbarna dött nu? Ja, ah, men då har vi sånt där skit istället. Okej. Okay. Ligger huvuden av mig här överallt. What? Chupacabra? Why? Holy! Nej, you motherfucker! Och så kommer ett skelett. Och skjuter mig i små bitar. Du, hur många hitpoints har du? Du har ju för fan 330 hitpoints! Ah, hur kan du ha det? Jag kan ha 330 hitpoints. Det är ju sjukt mycket. Okej. Ja. Herregud. Hur många gånger har jag dött? Är det någon som har koll på det? Den brinner också. Why? Why? Okay, it's a Gru. I will die a Gru from death. Okay. Oh my god, vad är det som låter? Det är som värsta... Och där kommer någonting. Jag ser skitfarlig ut! Okej. Värsta krypiga rösten. Det här är även inte sprattlar om dem. Arachnophobia! Eight-legged terrors! Oh my... Det är värsta... Vad är det för någonting? Och varför rör jag på mig för? Utan att jag vill det. Jag måste hinna se vad det är för någonting. Shadow creature has spawned from the darkness. Phantom. Okej. Okay. Oh, här är min lilla krypin. Nej! Ah! Nu kan han hitta mig med en gång. Arachnophobia, så. Ja, men det är det minsta problemet jag har just nu. Vad händer nu då? Det är någon eldsprut eller eld, någon brinnande skelett som sköt på mig där. Okej. Det är värsta spelet som skjuter eld. Det är någonting som har tagit tag i mig. Så att jag... Vad här? Hinner ju inte... Och där kom du. Jaha. Och där kom...
att någon av dem dör. Fantomen har bara 4 hitpoints kvar. Vad? Spitfire-skeleton. Okej, den har hittat mig med en gång, den här jäveln. Den är helt sjukt. Aha, fick du. Och vad är du för någonting då? En geist? Ja, det kan jag slå med den jävla pinne. Tarantula, vad var han? Oj, skogen brinner. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh. Lugn och fin här nu, lugn och fin, lugn och fin. Vem är du, vem är du? Och varför gör du så här mot mig? Och där har vi någonting också. Vad är det för något? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh. Varför dör jag? Okej. Okay. A shadow creature has spawned from the dark. Ja, men såklart. Och där är du. Varför inte? Jag menar, varför inte? Okej. Okay. Då. Eller? Nej, det var bara tog det. Men vi gör så här, vi dör. Kom igen, där så. Jag hade alldeles för lite hitpoints. Hur... Jag skulle vilja på något sätt... Jag kommer inte in i väggen utan... Ja, där kommer de. Och vem är du? Är du på min sida? Nej, såklart inte nu. Du börjar slå mig. Krusty Mustard. Vem fan är du? Varför gör du så här mot mig? Okej, okay, brann får jag lag. Nu springer vi. Birk, spring. Spring, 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 spring. Upp, där ligger Birk. Kom igen, spring, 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 spring. Oh, där spindlar överallt. Tamme tusan. Oh, something. Oh, titta. Oh, oh, look at this. Haha. Jag har ett vapen och jag fastnar i någons taggtråd, eller vad säger. Okej. Du ger inte upp så lätt, du inte. Va? Men kan inte bara komma i, alltså. Det där är oschysst. Oh, look at this. Kanske kan komma undan om jag är högt upp i träd. Ah, äntligen dag. Huh. Du. Jag tror att den här jäkken kan skjuta på mig. Så att om vi gömmer oss lite snyggt i det här trädet. Jaha, då försvann trädet. Såklart. Ah, vad är det där för eld? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Spring, varför fastnar jag? Jag fastnar. Nej, de skjuter trådar på mig. Och där då vi. Frostweaver. Jag tror jag börjar hata Frostweavers. Okej, nu är det här. Nu kommer det ny sådana jävla. Just det. Det verkar vara lite lugnare, även om vi hör det hemska ljudet. Så, coolt. Ska vi se hur länge vi överlever den här gången då? Vi gör ett svärd först. Sen gör vi en sån där. Och sen så gör vi inte mer, för vi har inte tillräckligt. Så. Där. Perfekt. Där ska vi ha oss också. Nice. Okej. Okay. Vi ska åt det hållet. Men det är skitmycket monster där. Så att vi skiter det så länge. Det var kul att kunna hitta. Här har vi lite mat. Bra. Jag vet inte hur det spelar. Äpplen. Där trillade ner någonting från ett träd. Så vi får... Det här, vad är det för någonting?
öppna. Hitta sallad. Vi kommer behöva en del mat. Nej, vad händer nu då? Vi mumsar ju oss allting här. Så. Så tar vi en liten omväg här så vi kanske slipper lite monster. Så. Där. Bra. Ora. Nu verkar planen funka. Sen så går vi upp här. Och sen så måste vi på något sätt... så där skulle vi inte göra. På något sätt ta oss över vattnet utan att det kommer såna där... blå. Ah, shit. Där är en. Den kan inte vi riktigt rå på. Så att om vi tar den här. Okej, här har vi ju varit. Här gick vi förra gången. Bra. Går vi ner här? Nej, inte ner där. Fel. Så. Vänta, jag är på fel håll ju. Kanske behöver lite mer trä, vilket... har du då? Jo, det har varit ett äpple. Vad bra. Och söplings, okej. Det gav inte så mycket. Här har vi grotta. Perfekt! Vänta, vi kör. 1, 2, 3. Sen så slänger vi den där. Och sen så gör vi en ordentlig... Vad händer nu? Så. Och sen så. Så, Kerstin. Det var väl inte helt genomtänkt det där, men vem har tid att tänka igenom saker och ting? Så. Jaha! Kom ni ifrån då? Vad är det här? Ender Compendium. What? Är det fler? Ja, det finns mer här någonstans. Vadå Ender Compendium? Mainikeo. Essence. Okej. Cool. Vi provar att göra en Wayne Mine till här. Bra. Toppen. Så. Då ska vi se. Och vi försöker ta oss vidare här. Längs kanten. Där har vi en sån där otäckning. Frågan är om han får syn på oss. Om vi bara... Japp, det gjorde han. Okej. Det var inte helt optimalt. Jag tror att vi ska kunna ge oss på honom. Nu när vi har så bra skydd av detta träd. För de är lyckligtvis inte jättesmarta där. Oh, en träff till då. Shit, vad tappade du? Aquapulse charge. Och en huvud. Ja, cool. Bra. Då var den inte så där jättefarlig. Det var ju skönt det då. Och nu är jag över på andra sidan. Där borta har vi byn. Ska vi se om vi kan hinna dit. Skiter i kossorna. För de slog ihjäl mig sist. Jag skulle jättegärna vilja hitta får. Så att vi kan göra en säng. Nu när vi äntligen har kommit till byn. Vill man ju slippa spånas någon annanstans när vi dör. Nej, men här har vi... titta på det. Mycket grejer som helst. Vatten. Hello, villagers!
Lite lök. Lökig kille. Drew the jerk. Tja, Helen. Stephanie. Oh, my friends call me Tim. Oh, titta. Det här var ju hur bra by som helst. Grapes. Nice. Hur mycket... Oh, vänta här nere. Någon som inte riktigt har koll på vattnet. Okej. Okay. Oh, pumpen. Oh, look at this. Här kan vi beet, coffee, cotton, cauliflower. Jag hade ju förväntat mig lite mat. Ja, det har vi här. Okej. Okay. Carrots. Carrots, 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 carrots. Oh, this is sweet. Wheat, wheat. Carrot, carrot. And we have wheat, wheat, wheat. Wheat, wheat, carrot, carrot. Och potatoes. Nice! Ja, oh, jag kan inte bära det. Funkar det visst. Lagga lite. It's lagging. It's lagging behind. Okej, perfekt. Kan vi ha... Ah, här är högkvarteret. Där ska jag bygga där. Där ska jag bygga. Okej, där. Hej. Oh. Potatoes. Oh. Vem är du? Sticky piston. Gold or berry bush. Oh, nice, Dr. Whatever your name was. Ah, här kan vi bygga pants. Lite grejer. Cool, finns någonting här uppe? Nope. Okej, okay. Ska vi se. Vad har vi mer här borta? Här har vi någonting. Ingenting, plantor. Ingen dörr. Här har vi mer mat. Tycker vi om. Bra att ni sköter om det här stället. Här inne hade vi ingenting av värde. Där har vi kossor. Det är bra. Då kan vi behöva ha där. Det är faktiskt jättebra. Då skulle vi kunna göra så här. Så, perfekt. Repopulation, ja. Exakt. Oh, här har vi Tinker's Construct. Nice, nice, nice. Men den verkar inte ha någon controller. Så sånt måste vi göra. Så vi måste fixa grout. Här inne brukar finnas kistor, va? Jajamän. Oh. Ska ta mumsa i åt lite grejer. Nej, sluta. Så, ska jag ta den där. Perfekt. Kanske till och med kan ta den där. Det kunde vi inte. Så ja. Great. Ska vi ta och... vi gör det här hos mig. Har jag någon sten? Två. Okej. Okay. Då gör vi... Får göra lite åverkan på. Jaha. Vad det vi inte behöver just nu. Dirt. Så. Upp. Nu börjar det bli mörkt. Tillbaka till högkvarteret. Vilket var det då? Jag har glömt bort. Där du verkar instängd där. Taskigt för dig. Här har vi en präst. Där har vi den där. Där har vi en massa småhus. Där inne har ni party. Och där är vi det. Och här borta är det. Perfekt. Så, då måste vi ta och lysa upp det här stället lite. Då ställer vi en kista där. Så vi lägger ner en massa mat i. Sadlar. Massa konstiga saker som vi inte behöver just nu. Däremot behöver vi dem där. Och då sätter vi dem där, och så sätter vi dem där, och så sätter vi dem där. Så bakar vi det där.
Så slänger vi inte in dem där, för de behöver vi till facklor. Så, coolt. Kan vi äntligen ha fått en bra start? Att vi springer runt så där, Stephanie. Är du kissnödig? Eller? Okej. Oh, sorry. What? Du är inte så otacksam. Jag försöker hjälpa dig. Nu då, kan du hoppa ner? Rice. Oh, det kommer hon. Det där funkar. Men vad bra. Avsnittet är slut. Vi fortsätter härifrån i nästa. Ha det bra. Tjena hej.